Så man ska liksom såhär droppa lite sånt sexigt på hyllen och bara man bara. Hej mina darlings och välkomna till ännu en video på min kanal. Idag har jag en stor jävla låda från Susu Panda. Den första beställningen jag har lagt på susupanda.se. Så här i kommer ligger det då bland annat lite primers och lite sånt. Så jag tänker liksom, ja, jag har den i knät och så kommer jag ta upp och visa vad det är jag har köpt. Fan vad jävla mycket bubbelplast jag som ligger överallt. Det kommer att hamna bilder och sånt skit på Instagram och lite sånt spännande. Men jag tänker börja då med vad jag har beställt och allting kommer att finnas i beskrivningen. Detta är inget samarbete, men jag har länkat allting jag har köpt i beskrivningen ifall någon skulle vara liksom intresserad och se vad jag har handlat och vad, om de vill ha det själva liksom. Så det första jag har tänkt visa här nu, det är den här. Det är en Elf Hydrating Face Primer. Vem är det som skriver till mig? Skicka en bild på en grillad kyckling och bara stackars Pippi. Det här är en Hydrating Face Primer från Elf. Jag tyckte den såg lite trevlig ut, för jag är lite torr ibland, så då tänkte du kan det vara bra. Och Hansson, nästa sak jag beställde är faktiskt också från Elf och det är en poreless face primer också liksom. Och jag kan ibland ha lite förstorade porer och sånt beroende på liksom vad jag har gjort och vad jag har ätit, hur mycket exfolierat och allting. Så jag tänkte det kan vara bra att pröva det. Så det var på primer sidan. Så nu går vi över på foundation, så jag har beställt 3 olika sorters foundation i denna beställningen. Så den första jag beställde var en NYX Stay Matte But Not Flat Liquid Foundation. Jag tyckte den så nice och trevlig ut, så därför fick det bli en sån. Och det är lite svårt att välja färg, alltså, för att jag har så jävla konstig hyton. På vintern har jag en och på sommaren har jag en, och så bara allmänt kaos liksom. Man bara, nej. Kanske inte riktigt ändå. Nästa foundation är faktiskt också från NYX, så det är den här. Om den är ny eller om den är gammal vet jag inte. Jag tror den var ny typ i USA för ett år sedan, och så har jag inte märkt att den har funnits här för oss i år. Så ja, den är ny för mig i alla fall. Och det är den här NYX Total Control Drop Foundation. Och det är en sån liten pipettflaska där inne som man ska liksom så här droppa i det sånt sexigt på huden och bara man bara. Och sen beställde jag faktiskt en Powder Foundation, också från NYX i färgen Nude. Alltså jag hoppas att jag har fått pröva de här foundations på affären liksom. Men, och sen så glömde jag bort vilka färger det var jag skulle ha. Så jag hoppas att jag har fått rätt färger. Och nu går vi över till liksom lite pudor och sånt. Och jag köpte inget hårdpuder, för det har jag jättemånga av. Men jag köpte däremot det här bananpudret från V7, Banana Dream. Och det ska tydligen vara den perfekta dopen för Ben & Nice bananpuder, alltså det som Kim Kardashian använder alltid. Så då tänkte jag att vi får väl helt enkelt pröva den liksom, och så ser vi vad som händer, ja då. Talk, mika, silika, oktyd, palamid, oktyd, bla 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 bla. Iron Oxide Black. Oh nej, då kommer få cancer och dö. Och sen köpte jag faktiskt från V7 också ett Candy Floss. Alltså det här är ett blush då liksom. Men det är ett blush i alla fall. Och jag använder inte så mycket blush, men det kan ju bero på att de blushen jag har är liksom krämblush. Och jag hatar krämprodukter. Det finns fan inget värre att jobba med än krämprodukter. Förutom foundation då, men... Och nu så går vi över till concealer. Jag har köpt tre stycken olika sorters concealers. Den första är en concealer korrekt från Beauty UK. För jag vill ha någon ny liksom en ny concealer, men jag vet liksom inte vilken jag vill ha. Så därför beställde jag en massa olika. Sen beställde jag även en från NYX. Den här HD foto någonting skit. Och sen så en Pro Concealer HD High Definition från LA. LA Girl, eller La Girl, jag vet inte hur man uttalar det. Men den såg så nice och trevlig ut liksom, så den tog jag. Och nu går vi över till lite brynprodukter som fan var nära. Nu blev jag plötsligt bara för att zooma in. Då köpte jag också från Elf en Clear Brow and Lash Mascara. Jag tänkte det kan vara bra att ha liksom ifall man tycker att det är... Alltså för att tämja ögonbrynen och tämja fransarna utan att ha massa färg på. För att, alltså det är inte alltid det är så snyggt att killar har så här värsta spindelfransar. Men det kan vara bra liksom att få
få bort pudorresterna och sånt, tänkte jag. När vi ändå håller på med ögonen så köpte jag från NYX en microbrow pencil som jag ska ha och pröva ha till mina ögonbryn. Det är en sån här som har en mjuk en penndel och så en borstdel liksom. Och sen köpte jag 2 stycken eyeliners från LA Girl. LA Girl, man bara, alltså det är för jävla namn, men ändå. En charcoal och en grön, det är samma märke liksom, så att, och samma typ av färg. Så det är ju sådana man snurrar ut, tror, hoppas jag. Så inte sådana jag måste vässa, men skitsamma, man måste vässa dem liksom. Och nu går vi över till paletter. För jag köpte faktiskt 2 paletter. Den första är en från Makeup Revolution. Och det är en highlighterpalett med 8 stycken olika highlighterfärger i. Det är så nice ut liksom, att ha massa highlighters liksom. Och det var typ, jag blev intrigued liksom av den där gröna färgen där, och så den gula där, och sen så fanns det liksom den som är så där jättestrobe och så lite ljus där, och jag tänkte den kunde väl passa mig lite, så vi hoppas att den paletten är bra. Men bara förpackningen var fin. Och sen köpte jag även också från Makeup Revolution deras Iconic Lights and Contour Pro. För att min contour är ju som sagt slut. Jag har nog gnällt om det hur många gånger som helst. Och sen köpte jag en Makeup Revolution Pro Fix Oil Control Fixing Spray BHT. You in the ass. Hade jag kollat instruktionerna innan så hade jag inte köpt den. Det är i små mängder så ska det inte vara giftigt, men nu går vi över till, för jag köpte lite verktyg också, eller jag köpte 1 verktyg. Och det är den här stora pudorborsten från Beauty UK. Look at this liksom. Så jag tänkte liksom att det kan vara bra att ha en jättestor borste liksom. Och den här var inte så hemskt dyr heller, den kostade, jag tror det var 79 kronor liksom, det var inte alls farligt. Så den lägger vi bredvid oss här. Och sen från Coco Panda så brukar man ju alltid få lite gratis grejer. Och det har jag ju fått idag ju. Jag fick en sån här liten grej som man ska rengöra borstarna med. Men det har jag en sen innan, så den kan jag ju ge bort ifall du vill det. Och sen fick jag en Schela Precision Blending Sponge. Förpackningen ser ut så här. Och här i så är det en sån här, liksom en sån squishy spongy thingy thingy. Den hoppas jag är bra liksom. Så mina darlings, tack så mycket för att ni har kollat på denna videon. Och jag tycker det ska bli väldigt intressant att pröva de här. För jag tänker nämligen göra en first impression på allt de här. Och sen så kommer det komma reviews och sånt på dem också när jag har använt dem ett tag. Men jag kommer att göra 1 eller 2 videos där jag prövar alla de här produkterna. Eller så bara gör jag 1 video där jag prövar alla på en och samma gång. För det hade ju varit för jävla roligt att se hur det blev. Man bara 3 foundations, 2 primers. Ja, allting liksom på en och samma gång. Fan vad hög ison är. Skitsamma är den ison. Tack så mycket för att ni kollade. Hoppas att ni tyckte det var intressant att se lite vad jag har köpt nu, nytt nu liksom. Och att ni blir exalterade för de nya videorna som kommer att komma här på min kanal nu, när ni vet att jag har köpt så mycket nytt shit. Så glöm inte att trycka på prenumerera, like och lilla klockan, så ni inte missar någonting i framtiden. Och så glömmer vi inte bort att vi får vara som vi är när vi inte blev som vi skulle.